Hör ni, det blir helt fantastiskt igen. Linjehopp junior B ska nämligen köra sin järnrunda. Så vi börjar med att välkomna våra master i ämnet, Henrik Stillman. En varm applåd till Henrik Stillman. Här är sin. Här är han. Och så kallar vi in alla parerna på golvet. Vi börjar med par 80. Odin Billing och Eva Lind välkomna in. Par 82. Simon Bonin och Emily Hammarberg. Här kommer par 83. Niklas Nerin och Alice Jansson. Här kommer par 84. Och det är Adelio Bortnet och Kajsa Wengelo. Och sista paret, 3-10. Nils Sandén och Jennifer Cornelis. Så, nu vill jag vara med här. Varsågoda, här kommer musiken. Call and sing the love and help you to care. You come to live.
Linköping.